23.16. Tisdag den 13 juli 2021. Angående altan. Idag ska jag först berätta att hämta hem XC70 från verkstaden. Och vi åkte med XC40 idag. Maria Lea till Uppsala. Vi var till Uddevallakvarn först. Sen den här rullgardin här. Den går inte att dra upp och ner längre. Man får rulla upp och dra upp. Så vi köpte två rullgardiner idag. En till oss och en till Alexander. För Alexanders rullgardin är inte så gammal. Men den funkar inte ändå. Jag tror de var fyra från början. Så vi ska rulla upp den då. Men båda rullgardinen är nere nu. Både våren och Alexanders. Så ska vi se. Men vi köpte miljö idag. På Ikea. I Barkarby. Jo, det jag skulle säga är. Och därför gjorde den här filmen egentligen. Jag gjorde en film här om, igår om hur vi ser med altan. Och att vi ska kapa massa korta bitar och sätta emellan. Så satt jag och tittade på bilden nu. Och då har man ju bärlina som är väggen. Men vi kan inte sätta fast bärlina för det kommer för långt ner. Det är ju bara grunder. Det går ju både grunden sen, men det vill jag inte göra helst. Och så. Men sen kom jag bara på idag plötsligt. Men det gick ändå bästa bärlina längst in. För att gå och sätta, om man inte sätter fast i väggen så kan man sätta fast i varann. Då slipper man ju kapa massa korta. Så en lång längst mot väggen och en som är hela väggen. Och en lång längst ut över hela längden. Och sen det som ska på gaven vid huset sätter man en längst ut också. Det har jag i alla fall tänkt göra. Det blir jättebra ju. Ja. Då behöver man inte kapa massa korta bitar utan då är det ju långa. Behöver inte ens ha någon klinga. Man försöker köpa så färdigt som möjligt. Och sen sätta fast med spikbläck. Och vi kommer förmodligen skruva de mesta grejerna. Jag vill ju spika. Men Mariella vet att jag ska skruva och hyra så här skruvdragare. Jag har en skruvdragare själv men den är kanske inte så värst i den här biten. Vi får se men vad ska man hyra skruvdragare. När vi åkte hem till XC17 då grabbar jobbar på äldreboende nu på Lidingö. Då åkte vi från Uppsala och hämtade grabben med XC40. Sen åkte vi till där jag hade bil på garage. Och precis jag var på väg dit och ringde de från garage så att bilen var klar. Jag tänkte fråga hur gick det. Då sa de precis att bilen var klar. Då var jag där bara några minuter efter. Och så tänkte jag gjort det så. Ja, nu känner jag mig jättebra. Jag är glad att vi slapp sönder kapningar. Utan två långa istället. Och så spikbläck emellan. Som håller i. Jättebra. Hej då.